hej och vänner, jag hoppas att sommaren har varit fint så här långt. Nu finns Jumbo Tomas alldeles egna badboll på pandai.se. Här någonstans ska jag och Jumi träffas. Jag tror det var vid det här rosa huset vi sa. Okej, eller var det det vita huset? Jumi, är det du som kommer där borta? Tommy! Men var det inte det rosa huset? Men Jumi, var det inte det rosa huset vi skulle bryta oss in i? Nej, men skulle vi ses vid det vita huset? Nej, det rosa var det väl? Nej, vi sa ju det vita. Okej, strunt samma Jumi. Vi ska lite lägre. För vi ska nu bryta oss in i det här huset. För det är en granne som bor här, mina vänner. Och han har tydligen en skatt ligger någonstans in i det här huset. Okej, det är stängt, men det lyser här inne. Skojar du med mig? Jumi, ser du vad den här personen har där inne? Massa godsaker. Det är ett café. Det här måste bara betyda en sak. Den som bor här inne älskar godsaker. Okej, har du någon bra idé på hur vi kan ta oss upp? Klart personen älskar godsaker. Ja, det är så galet. Vänta nu, hur tar vi oss in egentligen? Ska vi inte gå in genom framdörren? Den var låst, Jumi. Så vi måste försöka hitta en annan väg in. Här kanske, okej, Jumi, har du mer kofoten? Vad ska vi använda kofoten till? Vi måste bryta oss in här, är vi riktiga inbrottstjuvar? Vi måste ha kofot, okej? Men istället för att använda kofoten, alltså kan vi inte använda min huvudnyckel istället? Huvudnyckel? Jumi, du har ingen huvudnyckel i det här stället, vad snackar du om? Jag tror inte han har samma sorts! Vänta, vi kan bryta oss in här. Men Tommy, hallå! Lyssna på mig, alltså vad gör vi här egentligen? Vi ska bryta oss in i den här gamla mannens hus, för han har en skatt som ligger på nedervåningen, okej? Okay? Nej, du har ju du fattar inte någonting. Det här är ju mitt hus, Tommy. Välkommen in. What, Jumi? Varför skulle vi ens bryta oss in i mitt slott? Ja, men jag trodde ju att, men vänta en sekund nu. Om inte det här är den gamla mannens hus, vart bor då den gamla mannen? Det vita huset. Det vita huset, exakt. Okej, så vi gjorde så här nu, mina vänner, att det är snabbt övervägande, så kom vi fram till att det här kan eventuellt högst sannolikt vara fel hus. Vad tror du, Jumi? Ja, högst sannolikt, det var fel hus. Okej. Men nu måste vi inta våra mest sneaky peaky. What? Vänta nu. Personen, gubben, är inne i byggläge. Det här är inte bra. Nej, men du, det kan inte vara gubbens hus. Det måste vara det där brunvita på andra sidan. Varför inte det här gubbens hus, tror du? Nej, det ser alldeles för flott ut. What? Okej. Varför kan inte gubbar bo i flott hus? Hallå? Wow, där var det träd också. Det bruna huset, ska vi gå dit och kolla? Aha. Jag ser inte in. Jumi, tyst. Alla gardinerna är inne. Jumi! Prata tystare. Okej, du pratar så högt så du... Ja, men du var du som pratade högt från början. Du håller på en vecka i halva... Okej. Kolla in här. Alright, hallå. Wow, den här personen älskar gelé, karamellbröd och sallad. Okej, vi ska se. Vänta, det är ju en person här. Du, Jumi, ska vi göra så här? Om jag knackar, då kanske vi kan lura ut den här gamla mannen härifrån. Och då kan du smyga dig in i huset, okej? Ja. Okej, jag knackar. Vi gömmer oss. Hallå där! Vem är det som knackar? What? Jumi, gubben pratar med mig, vad ska jag säga? Säg något tillbaka, vad som helst! Vad som helst! Åh nej, Jumi, det där vart inget bra. Vad ska jag göra? Säg att du ska sälja någonting. Okej, jag ska sälja någonting! Åh nej! Vad säger du? Vad säljer du då? Åh nej, det är ärlighetens namn, jag... Vi har hört att det bor en gammal gubbe här och vi vill bara in och se efter om du har några skatter. Tommy, kan du säga sådär? Nej, vi vill bara kolla om du har några katter! Det var det jag skulle säga. Just det, för vi kommer från kattinspektionen AB. Jumi, låt som en katt. Fort! Mjau! Just det, här är katten! Vi har katter att leverera till dig för vi... Va? Jag vill inte ha några katter, jag är allergisk. Och den gamla gubben, han flyttade härifrån för 2 år sedan. Han har flyttat ner in till andra sidan Blocksberg. Andra sidan Blocksberg? What? Okej. Det här betyder mina... Men du måste springa ifrån. Exakt, det här är fel hus. Okej, vi ses sen. Hejdå! Mjau! Så jag och Jumi fortsätter vår vandring genom den mörka skogen i Blocksberg. När vi helt plötsligt hörde ett stort knak. Knak? What? Vänta, Jumi. Vänta, lys omkring dig. Hallå? Det är väl inte stora steg av vargen? Jag hade inte planerat att bli vargmat idag i alla fall.
Vargar är vegetarianer, va? Inte sist jag kollade, Yumi. Dessutom har stora vassa tänder som gillar att bita Yumis i rumpan. fort, Yumi. Jag vet inte riktigt vad det är, men det jag vet i alla fall är att huset ligger här framme. Mästerdetektiverna, eller ja, mästerinbrottstjuvarna är på plats. Vänta här nu, det här huset känner jag igen på något konstigt vis. Okej, men det är väl inte ditt hus den här gången i alla fall, det hoppas jag verkligen. Nej, det är inte mitt hus. Okej, vi ska se nu, det har faktiskt blivit så ljust att du kan ta bort våra ficklampor nu. Boom, nice doodle. Okej, vänta, där framme är det någon. Jag tror det här är den gamla gubben. Det där är inte särskilt roligt tror jag. Den gamla gubben ska jätteläskig ut. Skojar du med mig? Ge det nu. Han är nog inte läskig. Vad kan han göra, gammal gubbe? Vad menar du? Han är inte så snabb, menar du? Nej, precis. Rulla omkring i rullatorn. Åh nej, okej. Vi måste försöka ta oss in på något vis. Jag vet inte riktigt hur dock. Ja, vänta. Yumi, jag hittade ett sätt att ta oss upp. Boom! Yeah! Okej, så där. Vi hoppar upp ytterligare ett steg. Nu är vi alltså uppe på taket. Och jag vet, Yumi, jag ser... går det bra? Ha? Hallå? Nej, nu. Åh, snyggt. Du, vi måste försöka ta oss in på ett eller annat sätt, eller hur? Men jag har en superduper bra idé. Har du märkt, Yumi, att det luktar lite konstigt på taket? Känner du? Vad är det som luktar? Det luktar ruttet. Det betyder att det här taket inte är så hållbart. Och om vi vill in i huset, in till gubbens rum och hans skatt, så betyder det att vi ska hoppa på taket. Exakt, Yumi! Ja! Okej, så om vi gör det på tre så borde vi kunna hoppa så hårt så att vi ramlar rakt igenom taket. Är du beredd nu? Ja. 1, 2, 3! Wow! Boom! Och vi lyckades! Varför känner jag igen det här så mycket? Det kan vara för att vi inte har varit här förut. Jag vet inte vad jag pratar om. Men en sak är säker i alla fall. Det är att vi måste försöka hitta den här skatten. Jo, men om du går dit bort så letar jag här uppe, okej? All right. Jag kollar i kökskåpen om det finns något att äta. Gör det. Vi ska se, mina vänner. Nej, rackars bananer. Var tusan kan skatten finnas? Jag har letat överallt nu ju. Vet ni, mina vänner, vi gör så här. Vi går och frågar Jum om hon har sett någonting. Jag hittar ingenting. Visst, jag hittar lite cupcakes i skåpen där nere i köket, men ingenting annat. Jumi, en liten fråga nu. Du har väl inte ätit upp alla gubbens cupcakes? Jo, det gjorde jag. Men Jumi! Vänta en sekund, Jumi. Vad var det för färg på de där cupcakesarna? De var guldiga. Guldiga cupcakes, säger du. Och vad var det vi skulle göra här? Mer specifikt? Hitta skatten. Exakt, Yumi. Och vilken färg brukar skatter ha? Guld, eller hur? Och vad åt du för någonting? Guldcupcakes. Åh nej! Skojar jag du med mig? Allting. Jag åt upp hela skatten, Thomas. Yumi, det här är inte bra alls. Du kommer få jätteont i magen. Och dessutom kommer du bajsa guld i 13 dagar. Vänta, det är någon som sitter här inne. What? Hallå? Hallå? What? Nej, vänta, what? Det är Alexandra! Vänta en sekund här nu! Åh, det finns ingen gammal gubbe. Det var bara jag som prankade er. Prankad? Jag fick i alla fall äta riktigt goda guldmuffins. Ja, det är sant. Och jag kommer få mig ett gott skratt när du bajsar ut guldmuffinsarna. Det tar det lugnt. Hur som helst, mina vänner. Vi står här nu med Alexandra i alla fall. Och jag funderar, Yumi. Ska inte du och jag testa på att... adoptera Alexandra 24 timmar? Nu när hon ändå är här. Det hade faktiskt varit väldigt, väldigt roligt. Det får du faktiskt göra. Fast då ska vi inte vara tjuvar, eller hur? Då är vi inte tjuvar. Om du tycker det låter som en bra idé så kanske vi gör en video redan imorgon. Och då kommer vi adoptera Alexandra och vara föräldrar i 24 timmar. Det kommer bli så kul. Ha det fint, mina vänner. Och hej då!